Hej och välkommen till Mario Strikers Battle League Football! I avsnittet så körde vi Chain Cup då i Galactic Mode. Och idag är det dags för Turbo Cup. Chase down the aces in speed and movement. Okidoki. Så jag kan säga så här. Jag har kört den här kuppen en gång nu. Och gick lite så där kan vi säga. Så det här är andra försöket kan jag meddela. Jag tänker att vi kör som så att vi kör samma lag faktiskt som jag körde när jag förlorade. Vi kör Wario, vi kör Yoshi. Vi kör, vi gör om det lite grann, vi kör Toad. Och så kör vi typ någon lite, ganska balanserad vill jag nog ha. Daisy med mycket teknik kanske, varför inte? Mm. Och så kör vi det gula laget såklart. Det är ändå Wario. Och vi har ju kört alla banor nu faktiskt. Så att vi kan väl ta lite vilken som är egentligen. Kanske. Ja. Köra Mushroom Hill. Det är lika bra. Och nu ska vi möta Cyclones. Spännande. Mm. Det ska bli intressant. De är väldigt snabba de här som sagt. Speed and movement. Så det gäller att vi är vakna. Påslagna. Spooky Mansion har de valt, verkar det som. Får se om vi kan skrämma dem med våra snygga mål. Eller om det blir tvärtom kanske. Mycket möjligt. Som sagt, det gick ingen vidare förra gången när jag försökte spela in det här. Men, nu är jag uppvärmd, nu kör vi. Här kommer andra laget, Luigi. Yoshi, Waluigi och Peach ser det ut som. Mm. Nu kör vi. Så ja. Fin boll upp till Toad. Första stolpen prövar vi där, men gick lite sus där. Oj, nu då! Ja, det är fint spel, men... Oh-oh! Nej! Nej, det där förtjänar vi. Så brutalt dåligt försvarsspel. Det där är nog det sämsta... Alltså... Ja, det är bara att kolla. Vi såg inte så mycket där, men... Så dåligt försvarsspel har vi aldrig spelat, så... Det kan bara bli bättre nu. Så ja. Kom igen, nu kör vi. Lite fin lir här nu. Tick-tacka. Aj. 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 Åh nej, 3-0. Ja, han tar den. Och han tar den andra också, fint. Härligt. Gäller att vi står upp för vår målvakt nu. Oh. Så är jag bra. Fin boll till Yoshi nu. Oh, vad nära. Att kaptenen gör 1-1 där. Nej, vad dåligt. Ja, fint där med skalet. Ja, bra, bra, bra. Nu kör vi. Så ja. Ja, det gäller att vi kommer ut pressen. Så är jag bra. Ja, oh, fint. Inlägg är ingen vidare alltså. Bra. Aj, aj, aj. Nej, nej, nej. Vad händer nu? Vad händer nu? Så är bra. Wario, kom igen. Nej, vad dåligt. Farligt, farligt. De kommer till mycket lägen. Oj. Vi spelar ändå helt okej defensivt, men vi ger bort lite för mycket. Kom igen nu. Så är jag bra. Mm. Där ja, Yoshi. Pang. Han har ju ett fint skott, Yoshi. Gäller att vi utnyttjar det. Så är jag bra. Kom igen nu. Nu utnyttjar vi det. Pang. Nej. Han tar den. Mm. Den här då. Den tar han inte. 1-1.
Oj. Nu är vi med i matchen igen. Känner jag. Riktigt fint skott där. 1-1. Nu kan allt hända. Och allt kan vända också. Okidoki. Nu fortsätter vi, tycker jag. Bra där. Fin boll. Sämre skott däremot. Aj. Åh nej. Oho! Herregud, vilka räddningar. Aj. Kom igen, ta den ut. Så är jag bra. Nu kör vi. Långboll. Där är jag bra. Kom igen. Passar lite för mycket nästan. Vissa lägen. Den höll på att gå över typ. Där ja, fint. De är snabba de här. Aj. Det var nästan fint. Men jävlar, vi är med här. Så ja. Det är så vackert. Långbollen upp till Toad. Och så kommer målet också. Får se om vi kan se hela reprisen här. Långbollen med. Ja, det får vi inte riktigt se ur den här vinklen, men ja, det är ett väldigt vackert mål är det. Utförandet. Långbollen fram dit och så pang direkt. 17 sekunder kvar. Kan vi hålla tätt? Hoppas det, men man vet ju aldrig. Nej. Lugna bollar. Så jag 2-1. Ja, men det var en väldigt tuff match, men ja, vi visar väl ändå att vi förtjänar att vinna här, tycker jag. Vi får se om statistiken är på vår sida. Ja, bollin har vi i alla fall. Passningar med. De hade 7 passningar bara. Vi hade 61. Ja, vi gick vinnande ur den striden. Härligt. Och då får vi möta Hearts. 1-0 vann de. Målsnåla matcher hittills. Då ska vi se om vi kan krossa deras hjärtan kanske. Peach och 3 Toads. Det ska bli spännande. Troligtvis kommer det vara ännu tuffare nu, men det är väl bara att vi får helt enkelt se till att steppa upp ännu mer. Farligt, men han tar den ändå. Okej. Så ja. Det är inte helt dumt. Vi måste finta med också, tror jag. Vi gör ju dem hela tiden. Kom igen. Oj. Ribba in, eller var det stolpe in? Ribba in, tror jag. Kaptenen. Tryck i det vitlök där, det är gott. Ett fint mål. Jajamän, ribba in. Ja, det börjar bra. Men jag känner att de här kommer pressa liksom. Men det gör väl inget om vi gör mål. Den höll på att rulla in typ. Om vi hade haft lite mer tur. Men tur förtjänar man ju, så är det. Så ja, härligt. Härligt. Oh my god. Den där, alltså. Tystnaden där. Wow. Vilken räddning. Herregud. Sjukaste räddningen jag har sett i det här spelet, tror jag. Alltså, det gäller verkligen att man spelar taktiskt här, för man vill ju inte ge bort någonting. Verkligen. Så ja, lite slarvigt.
Åh, oh, bra att han inte laddade den, för jag vet inte om... om jag hade nått den. Oh, så är jag bra. Ah! Nej, nej, nej! Åh, oh, bra, bra. Så ja. Kom igen. Ah, försökte finta honom där, men han var med på den. Nu då! Åh, 2-0 från kaptenen! Ja, det är gott, det är det. Pengarna rullar in nu för laget. Mm. Den var inte helt dum, alltså. Första stolpen är pang. Släpper in den. Lite målvaktstavla kanske, men det tar vi. Alla dagar i veckan. Ah, fick inte iväg skottet riktigt. Ah, dåligt, dåligt. Så är bra. Oh, bra, bra, bra. Nej, nu fick de den. Det var ju lite synd. Så är bra. Då lägger vi den där. Ah! Kom igen nu. Där ja. Mm. Nu då. Kaptenen. Hattrick. Jajamän. Ah, det är helt otroligt. Vitlök igen. Hattrick från Wario. Mm. Det här känns ju ganska behagligt. Typ. Oj. Kommer att släppa in 3 raka nu bara för det, men det känns ändå som vi har kontroll liksom. Jag vet inte. Så ja. In på mål då. Där jag 4-0. Ah, han är ju helt otrolig den här matchen. Super Wario. Han har nog bara 2 animationer där tror jag. Vitlök och pengar. Mm. Med magen till och med. Inte illa. Aj, aj. Oj, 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 oj. Oj, oj, oj. Åh, vilka räddningar han gör. Han håller oss kvar i matchen också. Jag menar... oh. Det var ju ett läge där i början som valt farligt. Men där kommer 4-1. Det är rätt mycket tid kvar också. Så vi får inte dra ner på tempot nu. Är ju där liksom. Mm. Ja, ja, 1 minut kvar. Ska kunna hålla det här tycker jag. Tycker jag. Wow. Ja, vi måste hjälpa våra målvakt ner. Han ska inte behöva göra sådana räddningar liksom. Kom igen. Åh, oh! Oh, vilken chans. Åh, oh, det är... åh, oh, det är fint är det. Första läget var också fint, men... jajamän, vitlöken är jag. Mm. Ja, vi är ju effektiva. Det får man ändå säga. Utan den här effektiviteten så hade vi ju... kanske förlorat den här matchen. Och framförallt vår målvakt med. Helt otrolig han. Ah. Så ja. Ah, bra, men... inte tillräckligt. Ah! Det är lugnt, det är lugnt. Ah, vi smäller väl lite en hyperstrike nu också då, eller? På slutet. Känns väl ändå ganska bra, va? Oh my god, yo! Vad händer? Det blir nog ingen hyperstrike. Eller? Ja, vi förlorar den här på slutet. Ja, ja men gött. 5-1. Det tar vi alla dagar i veckan. Easy win. Inte så värst... ja. Krångligt egentligen. Men det är klart, våran målvakt var helt galen den här matchen. Ni ser ju, 19 skott på mål hade de. Fin räddningsprocent på honom där. Och ja, vi fortsätter ha högt bollinnehav på session. Mm. Härligt, då går vi vidare till ja, finalen egentligen blir det väl. Så nu kör vi. 7-2 vann de. Maestros. Mm. Oh, det är ett väldigt intressant lag. 3 Shy Guys och en Waluigi. Mm. Spännande.
Men ja, vi ska nog ha koll på dem här, tror jag. Om vi bara spelar vårt spel. Jajamän, 1-0 direkt på 4 sekunder. Väldigt fin boll av... var det Wario kanske? Jajamän. Och så är det bara att smälla dit den egentligen, första stolpen. Härligt. Ja. Som sagt, det här är andra försöket för mig. Så jag är lite förvånad att det går så här bra. Men jag behövde väl en uppvärmning kanske. Kom igen nu. Har vi nära. Men det hjälper inte att tappa huvudet nu liksom. Visst, vi leder 1-0, men det kan gå snabbt här. Jag menar, får de en hyperstrike så leder de helt plötsligt. Så att, ja. Mm. Gillar vi är med här nu. Så ja, åh, vad fult. Usch, vilken smäll. Daisy, pang. Ah, kunde gått. Hon har ju bra skruv, Daisy. Men inte så bra. Liksom, vad ska man säga, kraft i skottet. Så om vi bara får, ah, vad gör jag? Nej, vad dumt. Ah, så ja. Så ja, och så tar vi den här ifrån. Ah. Nu då. Nej, fel spelare. Kom igen. Ah. Nej, vad dåligt. Ah. Mm, som sagt, det går snabbt det här spelet. Nu är de i kapp. Ah, vi är ju där liksom, men det är väldigt små marginaler här. Får man ändå säga. Oh, shit. Kom igen. Nej. Åh, herregud. Han fortsätter göra fina räddningar. Det gillar vi. Ah, missar honom totalt. Oh, så är jag bra. Nej. Lugnt och försiktigt nu. Jag vet inte vad det där var riktigt, men oh, den var ju farlig ju. Det var inte riktigt meningen kanske, men... Oh. Där, ja, 2-1. Ah, det är gott. Yoshi levererar igen. Väldigt bra skott, sa han. Nästan identiskt mål, känns det som första matchen var. Mm. Ah, dåligt. Aj. Oj, gillar vi med nu. Så ja, nej, aj. Herregud. Det går snabbt alltså. Men vad är det här alltså? Vad är det som händer? Vi tappar ju det totalt. Mm. Slarvigt alltså. Att släppa till sådana lägen hela tiden. Ribba in liksom, men ändå, det är ju... Mm. 2-2. 2 minuter kvar. Mycket tvåor. Ska se här nu. Får vi hitta på. Ah, oh, den var bra, men... vills inte riktigt. De långskotten tar vi ju gärna. Ah, kom igen. Nej! Åh, nu blir det farligt. Nu blir det farligt. Oh, bra där. Kom igen, där ja. Ah. Så ja, kom igen. Ohoho, 3-2. Herregud. Vilket skott. Det är ju en bjudning är det ju, man. Det gäller ju att ta vara på sina chanser alltså. Man får ju inte jättemånga frilägen i Galactic Mode. Där ja. Nu då. Ah, så ligger han i vägen på riktigt. Ah, det är typ som i hockey när det ligger en klubba, en bruten klubba, så går pucken på den liksom. Så himla alltså, det går ju liksom inte göra så mycket. Så ja. Oh. Ah. Måste få iväg skott snabbare i så fall där. Du står laddad tills han tacklar liksom. Oh. Bra där. Kom igen. Ah!
gäller att vi håller här nu 40 sekunder liksom. Nej, nej, nej. Så ja. De får inte ta den. Nej. Det gör inget. Okej, okay. Långboll. Kom igen. Nej, missar honom. Aj, aj, aj. Nej. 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 Nej, vad oförtjänt. De gör... Alltså, det blir två mål då. I och med att det är Hyperstrike. Ja. Vad ska man säga? Kändes som vi hade rätt bra kontroll på matchen fram till det här läget. Men ja, mycket tid kvar. Eller mycket och mycket. Lite tid kvar. Finns ju tid liksom. Kom igen nu. Nej. Upp nu. Nej. Det vills inte. Ja, det är väldigt synd. Faktiskt. Men vi har ju en chans till. Man har ju alltid två liv i den här i de här kupperna. Så vi får ju en chans till får vi. Men nu gäller det att vi tar vara på den chansen. För jag menar, ja, ni ser ju, de har ju mer skott än oss liksom. Det är inte alltså, det känns lite oförtjänt, men det kanske inte är det egentligen. Men nu kör vi match 4, avgörande. Nu gäller det. Förlorar vi den här liksom, då förtjänar vi inte vinna. Så är det ju. Grand finale. Hur ska det gå? Så ja, bra. Kom igen. Nej, aj, aj, aj. Där ja, aggressivt. Lite för aggressivt kanske. Oh, fin räddning. Okej, nu lugnar vi ner spelet lite. Aj, aj, aj. Nej, nej. Alltså, vi får inte släppa såna. Det är livsfarligt det där. Verkligen. Vi får inte göra sådär heller, va. Det är väldigt dumt. Nu då. Nej, vi kommer inte igenom med våra passningar alls. Herregud. Nej, nej, nej. Hur har han bollen? Herregud. Så är jag bra. Ja, de är extremt aggressiva. Kom igen nu. Kom igen. Oh. Nej, de får inte ta den. Jag tacklar min egna spelare. Kom igen nu. Men, fick inte träffa den. Farligt. Nej, nej. Nej, du skojar. Du skojar. De får en sån igen. Som tur är så är det mycket tid kvar nu i alla fall. Men alltså, vi får inte släppa såna. Det är för dåligt. Dags att steppa upp. Tappa bollen nu. Där är jag bra. Nej, får inte iväg skottet. Nej, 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 nej. Så är jag bra. Så är jag. Där har vi den. Åh, det var nära. Nu då, nu. Jajamän, oh my god, det var så nära. Det var så nära alltså. Ja, ja, extremt viktigt att vi fick att jag tajmar in dem båda två där, de där blåa. Ja, på mätaren liksom. Nu är matchen. Men som sagt, vi får inte släppa till flera såna hyperstrikes, för det är liksom, det är två mål. Det gör man inte hur som helst. Två mål. Oj.
Ah. Så är bra. Nu då. Mm. Ah, det är för dåligt. Det är för dåligt. Det är för dåligt. Så är jag bra. Ah. Kommer inte riktigt dit jag vill, men nu då. Så är jag 3-2. Oj, vad skönt. Nu ska det hetas vitlök här. Jajamän. Oj, oj, oj. Han blev helt fri där. Som sagt, det händer inte ofta i den här Galactic Mode att man blir helt fri så. Men det gäller att utnyttja de lägena när man väl får dem. Nej. Oh my god. Vad är det som händer nu? Vi klarar oss i alla fall. Nej. Så är jag bra. Ah, nu fick de den igen, men... Aj, aj, aj. Får låsa till och göra mål istället. Åh, oh, nej. Så är jag bra. Nej, de... Alltså, de tacklas hela tiden i sista momentet där, verkligen. I skottögonblicket. Åh, oh, åh, oh, vakna. Nej, vad slarvigt alltså på riktigt. Det är så dåligt. Och så ribba in igen liksom. Ja, ja, 53 sekunder kvar. Väldigt jämn match. Så är jag bra. Lugnt och försiktigt nu, lugnt och försiktigt. Aj, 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 aj. Herregud, alltså det... Ta den nu. Så jag. Oh my god, de hade skottläge där. Det såg jag inte ens. Okej, nu. Nu händer grejer här, känner jag. Nej. Du skojar. Vi viker ner oss totalt, alltså. Har dock den här grejen fortfarande. Se om vi kan utnyttja det. Det känns lite sådär. Kom igen. Mm. Kom igen, kom igen. Nej, vi, alltså, ja, det är så dåligt. Oh my god, åh, nej, vad synd. Åh, vilket läge. Ja, men det är för dåligt liksom, det är, ja, det är inget att säga om det. Vi är så nära. I två matcher är vi nära. Men ja, vi hade ju inte marginalerna på våran sida liksom, så är det ju. Ibland har man inte det. Men åh, vad surt alltså, på riktigt. Vänta. Oh. Jaha, vi kan försöka igen. Ja, men då gör vi det, eller? Aj. Nej. Nej, men du skojar. Den behöver vi. Nej, men skoj. Alltså, jag byter till fel gubbe på riktigt. Det är ju otur liksom. Det är ju... Ja, nu får vi chansen i alla fall, men... Jag skulle vilja säga att det är oflyt mycket av det här. Sen vet jag inte om ni håller med mig, men... Så, ja. Nej. Nej! Ah, vi hinner ju inte. Nej, det är så dåligt alltså på riktigt. Okej, så jag fick stryk den matchen också, men... Nu kör vi sista försöket. Jag har betalat 200 coins igen nu. Det var 100 coins första gången och 200 coins nu, säkert 300 nästa gång. Men det blir ingen nästa gång, för nu ska vi vinna. Nu kör vi. Grand finale. Oj. Ja, det är helt otroligt. 3 sekunder tar innan de är i mål, men ja, ibland har man lite oflyt kan man väl säga. Jag skulle vilja säga att... Ja,
Jag vet inte om det är oflyt egentligen. Vi hinner ju inte med. De är ju väldigt snabba, men... Nej, det är bara att steppa upp. Nu kör vi. Att spela fotboll. Ah! Bra där av målvakten i alla fall. Övriga laget får väl steppa upp lite kanske, men... Ja, defensiven är inte bra. De får mycket kontringar nu. Att släppa till sådana, det håller inte. Ja, nästan. Aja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 j
Lång boll till Toad. Ah. Nästan. Oh. Kom igen. Nej. Så ja, nu då. Yoshi. Ah, till och med Yoshi missar. Då vet man att då är det tufft. Men vem har sagt att det ska vara lätt? Ingen. Aj, aj, aj. Oh, 2-0 nu. Mm. Jag blev lite fundersam där om jag skulle ta... vad heter det? Den power-upen där uppe, men... så jag tappade fokus lite. Ja, ja, 2-0. Inte bra är det inte, men... Aj, aj, aj. Oh, hon ligger kvar där. Herregud. Fin räddning i alla fall, men nej! De tacklas ju som bara den, alltså. Så ja. Det att vi utnyttjar våra power-ups. Så mycket vi kan i alla fall. Mm. Kom igen nu! Daisy! Jajamän! Reducering 1-2. Mm. Viktigt mål, men vi måste steppa upp. Jag har släppt två ganska enkla mål, så att... Så ja. Oh, den rullas in i mål! 2-2! Han är rasande nu, målvakten. Den ska han ha egentligen. Den ska han ha. Men... Första stolpen här, pang. Rullar in den. Behöver inte vara mycket svårare än så. Så ja. Ah! Lugnt och försiktigt. Nu tar vi det lugnt här. Så ja. Behöver inte stressa fram något. Kom igen nu. Och så lång boll. Åh, nästan. Där då. Den är fin. Åh. Ah, vi missar lite väl mycket just nu. Oh my god. Åh, oh, herregud. Det kunde gått illa där. Nu gick det illa istället. Mm. Lugnt och försiktigt nu. Kontrollerat spel. Jag vet inte om man kan kalla det här kontrollerat, men... Oh, oj, oj, oj. Så ja. Nej, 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 nej. Där, ja, vilken tackling. Nej, hur tar han den? Och vi har Hyperstriken. Härligt. Det kan vi behöva faktiskt i den här matchen, känner jag. En minut kvar. Nästan att vi undvek den. Åh, fin räddning. Oh my god, vilket läge. Ah. Nej, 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 nej. Herregud. Nu då, Yoshi. Pang! Åh, fint skott, men... vilse inte riktigt. Ah. Jävlar, vi är med i defensiven. Så ja. Nej! Ah, det var inte värt det, det var inte värt det. Mm. Lite dåliga beslut här nu, men... Det ska nog gå ändå. Kom igen. Nah. En snabb Toad, men... gäller att vara smart också. Så ja, lugnt nu. 12 sekunder. Vi behöver inte stressa fram något. Det är sudden death snart. Oh my god. Mm.
De får ju verkligen inte få bollen nu liksom, för då, eller alltså, få tid med bollen. I och med att de har hyperstriken här. Så ja, lugnt. Ah. Kom igen. Nej, den studsar ju dumt där. Nu då. Åh, kunde gått. Nu har vi den där. Ah, missade den totalt. Missade den också. Det är lugnt, det lugnar ner sig. Kom igen. Aj. Så ja. Nu då. Åh, vilket skott. Så ja. Åh, med baken där. Var inte dumt. Ah. Nu, nej. Bra där. Mm. Nu är vi lite ur balans, känner jag. Betoning på lite. Okej. Ah. Det här... Vänta, vad hände om 40 sekunder? Det vet jag inte ens. Det vill jag inte veta. Åh, oh, vilket läge! Vilket läge det var! Så ja. Nej, nu gäller att vi inte slava bort det här. Oj! Oh! 13 sekunder. Tills någonting händer. Oklart vad. Oj. Lugnt och försiktigt nu, 3 sekunder. Vi får se vad som händer, vi får se. Vänta, draw. Vad händer då? Jag vet inte. Delar vi på guldet eller? Eller blir det omspel kanske? Det blir... Ja, det blir rematch. Spännande. Mm, vi kör väl om då helt enkelt. Mm. Ja, vad ska man säga? Vi har mött dem här några gånger nu. De är en tuff nöt att knäcka här. Men jag tror vi tar dem nu. Vi får bara inte liksom släppa in sådana dumma mål i början. Typ som nu här direkt kanske. Nu klarar vi oss denna gången. Men alltså vi får inte ju släppa in sådana. Vi håller liksom inte. Så är jag bra. Defensiven först här nu, då har vi en chans. Ah. Nej, du skojar. Första målet är ju viktigt, så är det ju. Och de har fått första målet här nu. Lite för ofta. Mm. Dåligt. Men det är mycket tid kvar. Ska man ha klart för sig? Åh! Varför passade jag där? Jag hade ju öppet mål nästan. Nu då! Nej! Kom igen! Oj, 1-1! Viktigt mål. Att få in den kvitteringen snabbt där. Mm. Härligt. 3-16 kvar nu. Oh, kunde gått. Så ja. Härligt spel nu. Så ja, Wario nu. Åh, oh, den är nära. Så vi fick den, gött. Kom igen. Oh, det är 2-1. Gott. Riktigt gott är det. Oh baby. Mm. Och då har vi en hyperstrike på gång också. Mm. Ah, vi fick inte använda den tyvärr. Vad händer? Ah.
Alltså det man märker här, det är att de är extremt aggressiva. Det har alla motståndare varit idag. Men oh, så jag 3-1. Oj vad skönt. Ja, men det är det man märker mest liksom. De är väldigt aggressiva. Och det är ju för att de har mycket fart troligtvis. Jag menar, det finns lag som ska vara bra på att tacklas, tror jag. Eller ha mycket kraft i alla fall. Men inte att de har mycket kraft, de är ju aggressiva liksom. Frågan är om inte det här är typ den svåraste kuppen kanske. Eller klart, den sista kuppen borde vara svårare, men jag vet inte. Det har varit väldigt svårt idag i alla fall. Åh! Oh! Nej! Kom igen nu. Där ja! Oj, oj, oj! 4-1! Nu är det utklassning! Nu är det utklassning! Efter många om och men. Nu är de inte kaxiga med. Nu kan de få en hyperstrike utan att vi... Ja, utan att det gör för mycket liksom. Ja, det där var rättvist eller? Stjärna. Jag vet inte hur man får, alltså. Är det bara random eller? Tror det nästan. Det är inte så mycket man kan göra liksom. Vad ska jag göra? Jag vet inte. Ja, ja. Aj, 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 men ja, han tar ju den såklart. Härligt. Så ja. Där ja, härligt. Ah. Så ja. Och så 5-2. Ja, ah, men det är ju utklassning nu. Ni kan han lika gärna ge upp eller? Ha. Kolla liksom, sno bollen. Och bam upp i krysset. Nästan inte riktigt kanske, men ja. På gränsen. Så ja. Nu har de inte mycket alltså. Får säga till dem. Men ja, det är mycket tid kvar så vi får inte bli för kaxiga kanske. Så ja. Nu är det. Jag vet inte om de har något programmerat att de ska gå mer offensivt när de ligger under kanske. Jag har dålig koll på det faktiskt, men kan vara så. Och det tackar vi för de öppnar ju upp rätt mycket bakåt då. Men ja, vi är ju bra också tycker jag. Ah. Ja, vi fick den på mål i alla fall, även om det var motståndarben kanske. Kom igen. Bra, bra. Ah. Kom igen. Usch, missade honom totalt. Honom också, eller samma spelare, men ja, skitsamma. Oh! De är lite farliga ibland, är de. Ah! Så ja. Ah, den slinker in. Med ungefär 50 sekunder kvar. Han gör ju nästan självmål här typ. Men ja, ja. Det är inga problem. 46 sekunder kvar. Oh, nice. Oh, det höll på att bli likadant där. Ah. Bra där, bra där. Nu kör vi. Gjorde du inte alls. Ah. Uh-oh. Så ja, 25 sekunder kvar nu. Tror vi löser det här faktiskt. Känns så. Om inte de gör något himla sjukt här nu. Men ganska svårt att se det. Oj. 10 sekunder kvar. Ja, de kan få en tvåa nu. Men nej, det får de inte. Ja, ja, matchen slutar 6-3. Vad blir det? Femte försöket mot de här eller? Något sånt. Ja, ibland har man både lite otur och ja, lite ja, vi gjorde lite dumma beslut med som ledde till att vi, ja, vi har släppt in rätt många mål idag. Men sånt som händer.
Det viktiga är att vi vann till slut här, så att ja, det är riktigt skönt. Oj, oj, oj. Nu ska det firas här nu. Nu ska det firas. Jajamensan. Framför våra fantastiska fans. Oj, oj, oj. Där har vi den. Turbo Cup Victory. 1000 coins. Härligt. Tappar dock 300 coins på lite sån här rematches, men ja då. Nej, men tack så mycket för att du kollat. I nästa avsnitt ska vi vilja köra Muscle Cup då. Om ni gillade videon så ber ni en like. Så ses vi i nästa avsnitt. Hej då!